Tjena! Är lägenheten? Är den bra? Jag fick många kommentarer på förra eller de senaste videon att ni vill se mer än bara skidåkning. Så jag tänker att vi börjar väl här på morgonen. Det tycker jag med. I vårt organiserade kaos. Och bakom kameran har vi idag äntligen tillbaka Melle Murten. Hallå! Jag trillar på min stav så den är lite sned. En aning. Kom igen. Det blir ändå roligt med knäcker den i videon. Lite till eller? Not spike rake. Not spike rake. Men nu är det liksom en sån störtloppsstav. Ja, det är bra. Då kommer du åka så fatt med. Så va? Nu är det så rak. Ej, skitsnyggt. Kolla här, får ni se hur vi har det. Organiserat kaos liksom. Det ska vara väldigt kallt idag. Ja. Och jag är en människa som hatar att frysa. Du fryser alltid. Och jag fryser alltid. Just det, innan vi kollar vidare, innan ni tröttnar på oss så tänker jag så här. Om den här videon får 2000 likes så kommer jag dra i min sån här ryggsäck. Som smäller ut två stora ballonger i liftkön. Fan vad kul, det vill jag se. Ja, jag vill inte göra det, det kommer vara så jävla pinsamt. Det vill jag se dig göra, skämma ut dig själv lite. Nice. Nice. Så se till att lämna tummarna upp om ni vill se det. Fortsätt kommentera med tips på vad ni vill se. Så försöker vi visa. Yeah. Tror du inte att ni skulle tycka det var intressant att se annat än skidåkning och hög action? Tror du det, Melvin? Nej. Det har ju kommit lite nysnö, äntligen. Men det har hunnit bli lite uppåkt. Vi glömde ta med oss kamerorna ut när det var helt nytt. Så vi ska i alla fall ta oss upp och köra lite små korta hiker och försöka få orörda svängar. Vi har lite klipp från de andra dagarna, vi kanske ska visa dem. Lite, eller jag kan slänga in ett klipp. Ja. Och sen så kör vi nytt här. Så här får ni se hur det ser ut igår blir det. Det där var mitt bästa åk i år, tror jag. Och skitdjupt, skitbrant. Jag vet inte om man fick med det på kameran, men shit vad nice det var. Nu tycker jag vi går tillbaka till framtiden och se vad morgondagen har att erbjuda. Det var skitnice att säga. Eftersom att det är väldigt soligt ute idag så kör jag svart lins. Det är gött. För Melvin vet, jag är jäkligt ljuskänslig. Får ont i huvudet lätt om jag har lite för ljusa linser eller så. Så jag kör hellre för mörka linser när det är sånt här jäkla fint väder. Kolla på detta. Ja, det är drömmigt. Drömmigt alltså. Så vad säger du, tar vi av oss jackorna nu så vi inte dör av värmeslag. Så upp med skidorna på ryggen och så ska vi ta oss upp. Där uppe. Där, ja. Jag tycker det. Där, till solen ungefär. Vi går hela vägen till den. Till solen. Och då måste vi ta oss skitmycket för det är jättevarmt, ja, vet jag. Men nu går vi upp. Flyger. Jäklar, har vi gått i en, har vi gått? 20 minuter, kvar. Kvart skulle jag säga. Det hade nog tagit 5 minuter om vi inte hade stannat och filmat. Nej, vi hade varit upp för länge sedan. Ja, vi stannar och filmar varje meter, men det är nice, det blir snygga shots. Nu kommer vi in på en liten brantare del här, ska vi gå upp? Fördelen med att det är spårat är ju att vi slipper göra tracksen liksom. Man kan gå lite lättare i de gamla spåren som slipper sjunka igenom i varje steg. Det är jävligt nice. Mer än dig så. Vad sa du? Speciellt om man väger lite mer så. Är det skönt, ja. Ja. Och sen det roliga är att vi går ju liksom. Det tar nog en halvtimme för oss att ta oss upp. Och sen har vi ett åk ner på kanske en minut, en och en halv minut. Men det är värt det. Det är jäkligt vackert i alla fall. Kolla här. Uff, det var en jobbig sista bit du. Nej, vad tung. Du sprang ju så fick jag hänga på dig. Aha, skitjobbigt. Magisk jävla dag om man får säga så på YouTube. Det vet jag inte. Men vi svär hela tiden. Ja, det får man. Wunderbar. Ja, exakt. Som man ser här nere i Deutschen, Westreichland. Mm. Precis. Det är som så här, ni kanske tror att jag och då Melvin nu bakom också bara filmar när det är så här strålande solsken och så här magiskt som det är idag. Men faktum är att det har fan bara varit sånt här väder i 2 veckor. Vi har haft en dag med annat väder och det var igår och den filmen har ni redan sett. Så att det är så det är i Alperna. Vill man åka på solsemester? Skit i Bahamas. Drott i Sölbach. Nu har vi tagit på oss och ska glida ner till kanten här och åka skidor. Glider du först eller? Blir så. Högsta hög. Jäklar vad drömmigt det ser ut. Ja. Okej, är du redo? Jag är redo. Fan vad gött. Boom. Då ses vi där nere sen. Fan vad fint. Oh.
ingen aning om ni gick för mig på filmen. Fy fan vad bra detta ser ut. Nu ska jag åka ner mot honom. Var det gött? Jag står där nere och claimar som fan. Shit vad jag är taggad för att åka nu. Så jag tar på min GoPro. Och så åker jag ner här. Jäklar vad bra det var. Och en av de bästa grejerna är att jag alltid har de här öppna. Så jag får in asmycket snö i byxorna när jag trillar. Så jäkla gött då. Kolla Melly Murten. Lägger dem. Och jäklar. Wow. Vi orkade inte filma lunch för att vi var så jävla hungriga. Ja, det var gott och välbehövligt. Käka liksom lunch klockan 2. Men nu, det är rätt sent. Nu blir det lite köffe här innan vi ska upp och hajka vidare. Vi har redan hunnit med 2 hikes. Ja. Jag tycker vi slupper i oss detta och sen drar vi upp. Ja, vi ska väl upp där uppe någonstans. Wow, wow, wow. Ny energi efter kaffe. Och fy fan vad jag tycker om kaffe. Och jäklar vad gött det är att dricka kaffe ute så här. I solen, med bergen bakom och bara... Ja, det är så jävla nice. Nu ska vi då gå upp för 3:e hiken för dagen. Det blir nog sista hiken också, men det blir nog det längsta åket för dagen också. Och det är upp här. Ser ni? Dit ska vi. Så, är vi uppe. Ja. Hur känner du dig? Man är rätt stum i benen nu. Ja, jag är verkligen trött nu. Nej, jag känner mig fan låren. Så jag är inte van vid att gå upp så här. Det känns nu. Nu ska vi skruva runt hörnet här. Så det blir spännande att se hur åkningen är. Mm. Och om vi kommer kunna filma någonting mer på den här kameran. För att jag glömde stänga av den. Så den är på 1% batteri just nu. Är det? Ja. Nej. Detta ser bara lite drömmigt ut. Ja, det är riktigt nice. Mysigt! Vi kom pyttelite för långt ner bara. Vi skulle åka över där uppe. Här är en liten bäck och grejer. Men vi kör väl över här nere bara istället. Inget dumt sista åk för dagen. Tycker jag vi drar hem. Gör vi. Vi möter upp med er där hemma. Så ni slipper hela transporten och sånt. Over and out. Vänta, va? Ligger du där och strippar? Kör jag någonting som faktiskt är vettigt för min kropp för en gångs skull. Tydligt. Stretcha och ska lägga upp en Instagram-bild tänkte jag. Nu sitter jag också och stretchar. Det är så jäkla grejt. Hoppas inte någon vill säga det. Alltså, vi har lite feta planer. Imorgon ska vi till Salzburg. Storstad som ligger i närheten. Se om vi filmar där. Om vi blir lite shopping eller vad som händer. Jag vet inte hur mycket vi får till ännu. Men vi har lite planer. Vi ska bland annat förbi Sankt Anton. Ni får gå in och följa mig på Instagram. Och Melvin och Rasmus och alla ni vill. Länkarna är i beskrivningen till det. Mm. Ha det gött så ses vi i nästa video. Wow.